Noaks ö. Hur ska jag, Noak, kunna styra en ö som flyter? Hur ska jag hålla oss på kurs mot Diamantina när vinden och strömmarna bara får oss att flyta i cirklar? När jag är här i eldgrottan känner jag mig säker på att jag ska komma på ett sätt att utnyttja all den där vilda energin. Nabb är också förhoppningsfull och tillsammans har vi testat mina lavaflödesteorier med spetsnos. Hittills har jag haft en del framgångar, men vi kan inte hålla ångan uppe så länge och styrandet har visat sig vara ett problem. Jag måste fortsätta mina experiment, men medan min hjärna bubblar med idéer så är mitt hjärta tungt av rädsla för att misslyckas. Jag måste till varje pris hålla dessa tvivel för mig själv. Sashas nya hem. Nu. Inte än, tack. Ja, idag håller vi kursen. Där borta har vi Spanien, ser du det? I natt kommer vi vara långt ute på Atlanten. Nu! Inte än. God morgon, kapten Noak! God morgon, gruppbefälet! Titta, de ska söka efter djur och rädda och ta hit för att ta del av vårt nya liv här på ön. Sen de andra djuren kom känner jag att jag har en uppgift att fylla. Nästan alla har anpassat sig snabbt. Det är mer än jag hade kunnat hoppas på. Nu! Ljuvligt glömberumpen! Och tackar! Mer! mer! Mer, sa jag! Vad är det med dig? Jag har en magnet som har fastnat i snabben och det bränns. Åh, detta är lysande. Nu ska vi testa sjukhuset. Kom nu, klumperumpen. Det gör väl inte så ont, va? Jo. Akutfall, akutfall! Jag har en mammut med en manet som fastnat i snaben. Den här är något för dig, din gorilla! Nedrans pungrotta. Jaha, vad kan jag hjälpa till med? Mammut, snabel, manet som fastnat. Vad ska du göra, Rocco? Då så, det här ska inte göra ont. Det gjorde susen. Hur känner du dig? Mycket bättre, tack och lov. Åh, lysande, Rocco. Tur att vi har dig med oss. Äsch, det var väl inget så lite så. God morgon allihop. Vad är det med honom? Vill du gifta dig med mig? Vad är det där för något? En brännmanet. Vedervärdigt. Hur kan du föreställa dig att jag ska gifta mig med en typ med så vedervärdiga vanor? Säg det, Noak. Hon kommer aldrig att giftas med dig, gamle gosse. Så är det nog, tyvärr. Varje dag sedan förhistoriska tider har jag friat. Och idag fick jag samma svar som alltid. Vad ska jag göra för att hon ska bli lika kär i mig som jag är kär i henne? Ditt problem som jag ser det, klumperumpen, är att du är tämligen vulgär, otrevlig och värdelös. Hon däremot är elegant, underbar och klyftig. Så är det, ja. God morgon, Noak. God morgon, faderossen. Åh, gissa om jag trivs här. Här är så många djur. Så många gräsiga problem att lyssna på.
Vad mer kan man möjligen begära? Roligt att du trivs. Och du, Noak, du måste vara överlycklig. Jag hade faktiskt tänkt prata med dig om just det. Jag har en hemsk känsla av att det är någonting som saknas. Och utan det kommer vi aldrig att komma till Diamantina. Vad säger du, kvalrossen? Nu går vi, Sasha. Varför kallar jag dig Sasha? Du heter ju inte Sasha. Titta, Kerstin! Ah! En cirkus! Måste finnas något vi kan rädda där nere. Jag går ner för att... Ah! Koll, titta! Var försiktig! Ah! Pappa lilla! Du är vår oersättliga ledare och förebild! Pojski, vilket oljud. Fattar de inte att jag försöker sova? Ursäkta, men jag är den minst viktiga artisten på den här cirkusen. Okej, man kanske får större applåder när man går in i manegen och spelar 12 trumpeter. Men vem vill ha 12 trumpeter? Jag förstår inte vad du klagar över, Sasha. Ingen verkar bry sig om Sasha för att hon är inte smal. En sällsynt art med jättelöjlig näsa. Åh, jag har fått nog av den här cirkusen. Var inte dum nu, Sasha. Cirkusen är ditt liv. Kanske. Dags att dra vidare, Pojski, Pojski. Vad var det? Vänta! Vänta, min befjädrade vän! Tjo! Det kanske är dumt att fråga, men har du blivit skjuten? Stanna här! Jag hämtar hjälp! Fast vem som vill hjälpa en så ful fågel full med kulor vet jag inte. Sasha, var försiktig! Ursäkta att jag säger det, men ni ser ut som gamar. Jag är Kerstin. Och jag är Myllan. Jo, ni kanske skulle vilja hjälpa mig med en annan gam som jag hittat. Han har blivit skjuten och kan bara säga krak. Det är nog vår pappa. För oss till honom. Du förstår, det är som jag alltid har sagt. Det finns inget så anskrämligt att ingen älskar det. Han verkar inte vara svårt skadad. Tror du han kan flyga? Jag mår ganska bra. Jag har bara tappat några överflödiga fjädrar. Så det är så. Vi måste få tillbaka honom till ön. Till ön? Pojski, får man fråga vilken ö ni kommer ifrån? Noaksö. Det är en underbar plats. Häng med oss om du vill. Jag vet inte om Noak tycker om att vi tar med en råtta tillbaks till ön. Sasha är ingen råtta. Han är en rysk desman, en sällsynt och förfinad varelse. Men ni får inte ta honom. Han hör hemma här hos oss, på cirkusen. Nej. Sällan. Oski, min kära vän. Jag måste lämna dig för evigt. Mitt öde kallar mig till denna, ursäkta mig, flytande ö, tillhörande en isbjörn. Jag måste åka. Du kan sitta på mig. Nej, pappa lilla, du mår inte bra. Snicksnack! Jag mår prima. Kliv ombord, min vän. Adjö, för evigt, min kära vän. Sasha!
Pappa lilla, du är inte dig själv. Låt mig bära råttan åt dig. Ursäkta, Sasha, desmanen. Ah! Men Kerstin, jag såg ju att skytten missade. Bara tappa några överflödiga fjädrar, så det så har aldrig mått bättre. Det var uppfriskande. Pappa lilla, hur är det med dig? Alldeles utmärkt, så det är så. Var är Sasha, desmanen, råttan? Vilken råtta! Ser inte bra ut. Ser inte bra ut. Vilken viller valla, va? Tror du att han kommer att dö? Nej. Men det tror jag. Noah, jag måste berätta en sak. Vi räddade en liten råttkille. En desman sa han att han var. Men pappa envisades med att bära honom och han tappade honom i havet. Kära någon, kära någon. Oj, det är så fruktansvärt. Vilken nedrans olycka, va? Någon har tappat en råtta i havet. Jösses. Hopp, så där ja. Färdigt. Nedrans gamar. Vilken viller valla, va? Vad är det? Jag vet, en ökenråtta. Visst är det? Ökenråtta? Är de jättearga? Jättearga? Tja du, jag har aldrig haft att göra med ökenråttor, va? Vet du vad? Peta på den. Sen vet vi om den är jättearg. Inte så jättearg, va? Nej, mera liksom patetisk. Hon säger att du är patetisk. Ojski, pojski, en rysk björn. Några nyheter från Ural. Min familj var därifrån ursprungligen, men... Ökenråttan, den måste ha förhäxat dig. Du blev ju helt konstig. Tur för dig att jag blev jättearg och sparkade den, va? Den där sången den sjöng? Min mamma sjöng den för mig i djurparken när jag var liten. Nu får jag nog lov att anmäla dig till Noak för att ha dödat den stackars ökenråttan. Han kommer bli besviken på dig. Undrar vad han kommer att göra. Jag tänkte inte döda honom. Det var en fruktansvärd olycka bara. Som den där gången med sköldpaddan. Ursula. Älskar. Älskar inte. Älskar! Hissa upp är du snäll! Upp din klump! Älskar inte. Lägg på ett koll nu, va? Din lata gamla kvarleva! Hör på, Noak. Jag har ett fruktansvärt brott att anmäla. En vidrig och tarvlig handling, va? Just förövad av någon som tidigare var min kompanjon. Men nu när hon mördat en stackars försvarslös ökenråtta har mina värsta farhågor om henne blivit besannade. Men det var inte meningen. Men ökenråttan hade förhäxat henne. Hör ni då? Titta, vad var det jag sa?
förhäxad, inte sant? Oiski, poiski! Jag har väl aldrig skådat maken till brist på talang. Inte bampadibadiba, men... Och det faktum att det är en noshörning ursäktar faktiskt inte det här. Hej på dig, jag är Noak, kapten här på ön. Jag har hört om dig, men du får ursäkta om jag är lite avvaktande. Sist jag mötte en björn så sparkade den mig. Det gör inte jag, jag lovar. Jag är glad att se att du klarat dig. Alla sa att du var drunknad, mosad, död. Död? Med den här huvudvärken borde jag vara det. Då så, skäm inte ut mig. Visa den stora snälla björnen vad jag har lärt dig. Färdig? Oiski, boiski. Du får Sasha att framstå som en idiot. Så du menar att du heter Sasha? Sasha. Ja, Sasha. Ensam, vem bryr sig? Välkommen, välkommen Sasha. Den här ön har väntat på dig. Jag hoppas du ska trivas här. Det är så bjåkigt. Jag lär mig nog att gilla det. Där är det, Sasha. Diamantina. Det är dit jag ska försöka ta ön. Det är det enda stället i världen där vi ger trygghet för de otaliga faror som hotar oss. De bara ligger där och väntar på oss. Men vi måste också göra oss förtjänt av vårt paradis. Om alla vi på ön kan arbeta tillsammans för att bygga ett djursamhälle och hjälpa varandra, då, Sasha, vi kommer att ha byggt ett paradis medan vi är på väg mot ett annat. Och du hjälper mig, eller hur? Kaptenski, står din ursäkta gigantisk hårig elefant alldeles bakom oss? Jag är ingen hårig elefant. Salome en mammut. Jag visade just Sasha din pappas karta, det gör väl inget? En desman? Aha, ja. Det var länge sedan man såg. Vilken gräslig liten sak. Sasha kommer att vara till stor hjälp. Han kanske blir en bra personlig hjälpreda. Jag har försökt komma på ett sätt för att få honom att visa vad han duger till. Varför inte prova Nicke? Inte Nicke. Nicke är en mandrill. Mycket besvärlig. Om Nicke kunde prata som kull? Det är omöjligt. En omöjlig uppgift. Sätt igång din gräsliga lilla sak. Visa vad du går för. Jag ska inte svika dig, kaptenski. Oiski, boiski. Vilken tjusig lya du har. Bananskal, överallt. Det är på modet har jag hört. Hundar! Om det där nedranskrypet tar sig in igen så blir du personligen ansvarig. Han var bara här i en halv minut och gick mig på nerverna något fruktansvärt. Hemskt vad det var. Jag kände en babian i Minsk. Det här är ni personligen ansvariga för. Kan du läsa? En massa statistiska grejer. Mycket rolig kapitel det här. Har du läst den förut? Inte riktigt hela, nej.
Hörru, försöker du driva med mig, va? Kan du verkligen läsa? På riktigt? Inte ett ord faktiskt. Ursäkta, men jag kan faktiskt inte alls läsa. Inte jag heller. Jag bara tittar på bilderna. Jag är nästan mänsklig, men läsning ligger inte riktigt för mig. Ni två, släng ut den här saken. Den tråkar ut mig. Nej, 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 nej. Vänta. Jag har hittat något. Vad är det? Ser du det inte? Nej. En loppa. Och ett sånt magnifikt exemplar. Och älskar. Kolla den till. Och du har ju många som helst. Vi måste börja dressera dem omedelbart. Dressera dem? Varför då? Till vår cirkus. Du ska ha en stor svart hatt på dig. Ska jag? Åh, vad spännande det ska bli. Jaha, bäst vi börjar träna. Oiski. Men först så måste du förstås flytta bort alla stenar från öns alla stränder. Måste jag? Ja. Det gör lopporna starkare. Ja visst, självklart. Efter det så blir det fler övningar du måste gå igenom. Säg bara vad, jag ställer upp. Lopporna måste bli starka, eller hur? Just det. Jag förstår inte hur du gjorde. När Noak sa att han hade skickat sin nya hjälpreda för att fixa Nicke, trodde jag att jag väntade mig att få se det på sjukhuset söndertuggad av hans hundar. Men det är ett nedrans mirakel, så det sa. Nå, Salome, vad säger du om min nya hjälpreda? Hur ska jag, Noak, kunna styra en ö som flyter? Hur ska jag hålla oss på kurs mot Diamantina när vinden och strömmarna bara får oss att flyta i cirklar? När jag är här i eldgrottan känner jag mig säker på att jag ska komma på ett sätt att utnyttja all den där vilda energin. Nabbe är också förhoppningsfull och tillsammans har vi testat mina lavaflödesteorier med spetsnos. Hittills har jag haft en del framgångar, men vi kan inte hålla ångan uppe så länge. Jag försöker sova. Ursäkta, men jag är den minst viktiga artisten på den här cirkusen.
Okej, man kanske får större applåder när man går in i manegen och spelar 12 trumpeter. Men vem vill ha 12 trumpeter? Jag förstår inte vad du klagar över, Sasha. Ingen verkar bry sig om Sasha för att hon är inte smal. En sällsynt art med jättelöjlig näsa. Åh, jag har fått nog av den här cirkusen. Var inte dum nu, Sasha. Cirkusen är ditt liv. Kanske. Dags att dra vidare, Oiski Boiski. Vad var det? Vänta! Vänta, min befjädrade vän! Tju! Det kanske är dumt att fråga, men har du blivit skjuten? Stanna här! Jag hämtar hjälp! Fast vem som vill hjälpa en så ful fågel full med kulor vet jag inte. Sasha, var försiktig! Ursäkta att jag säger det. Som jag är kär i henne. Ditt problem som jag ser det, klumperumpen, är att du är tämligen vulgär. Otrevlig och värdelös. Hon däremot är elegant, underbar och klyftig. Så är det, ja. God morgon, Noak. God morgon, Kvadrosen. Åh, gissa om jag trivs här. Här är så många djur. Så många gräsiga problem att lyssna på. Vad mer kan man möjligen begära? Roligt att du trivs. Och du, Noak, du måste vara överlycklig. Jag hade faktiskt tänkt prata med dig om just det. Jag har en hemsk känsla av att det är någonting som saknas. Och utan det kommer vi aldrig komma till Diamantina. Vad säger du, Kvalrossen? Nu går vi, Sasha. Varför kallar jag dig Sasha? Du heter ju inte Sasha. Titta, Kerstin! En cirkus! Måste finnas något vi kan rädda där nere. Jag går ner för att... Koll, titta! Var försiktig! Pappa lilla! Du är vår oersättliga ledare och förebild! Kom nu, klumperumpen! Det gör väl inte så ont, va? Jo! Akutfall, akutfall! Jag har en mammut med en manet som fastnat i snabeln. Den här är något för dig, din gorilla! Nedrans pungrotta. Jag... Vad kan jag hjälpa till med? Mammut, snabel, manet som fastnat. Vad ska du göra, Rocco? Då så. Det här ska inte göra ont. Det gjorde susen. Hur känner du dig? Mycket bättre, tack och lov. Åh, lysande, Rocco. Tur att vi har dig med oss. Äsch, det var väl inget. Så lite så. God morgon allihop. Vad är det med honom? Åh, vill du gifta dig med mig? Vad är det där för något? En brännmanet. Vedervärdigt. Hur kan du föreställa dig att jag ska gifta mig med en typ med så vedervärdiga vanor? Säg det, Noak. Hon kommer aldrig att giftas med dig, gamle goss. Så är det nog, tyvärr. Varje dag sedan förhistoriska tider har jag friat. Och idag fick jag samma svar som alltid. Vad ska jag göra för att hon ska bli lika kär i mig? Och styrandet har visat sig vara ett problem.
Jag måste fortsätta mina experiment. Men medan min hjärna bubblar med idéer så är mitt hjärta tungt av rädsla för att misslyckas. Jag måste till varje pris hålla dessa tvivel för mig själv. Sashas nya hem. Nu. Inte än, tack. Ja, idag håller vi kursen. Där borta har vi Spanien, ser du det? I natt kommer vi vara långt ute på Atlanten. Nu. Inte än. God morgon, kapten Novak. God morgon, gruppbefälet. Titta, de ska söka efter djur och rädda och ta hit för att ta del av vårt nya liv här på ön. Sen de andra djuren kom känner jag att jag har en uppgift att fylla. Nästan alla har anpassat sig snabbt. Det är mer än jag hade kunnat hoppas på. Nu! Ljuvligt, Klumperumpen. Och tackar. Mer! mer! Mer, sa jag. Vad är det med dig? Jag har en magnet som har fastnat i snaben. Och det bränns. Detta är lysande. Nu ska vi testa sjukhuset.